Det är skött sån här min trygghet. Jag vet vem jag är och vad jag vill tack vare arenan. Jag slutade aldrig att tro på din skötsel. Bandet mellan renen och människan. Jag flyttade fram renskötselns position i nationell och internationell politik och beslutsfattande. Dit. Jag jobbade med renskötseln hela livet för jag älskade det. Jag gav aldrig upp. I would tell to my children, always remember your roots. And try to learn your history. Then it will be easier to understand the entire world. And never give up. Jag arbetade för att öka medvetenheten och välviljan om renskötseln i storsamhället. Vår kultur är en rikedom som fler borde få ta del av. Målet är milde, både det med ersmedel, det med sami, alm och gaselodagas. Mun vuoksen saami basadalla ruhtuutta alaskai. En lille vuore! Noutta sitä on.